Why is the fool, Tayo? Alltså det ser ut som en krigszon här alltså. Vi är Uppsala, det är Valborg, solen skiner och det är en jäkla massa folk i parken. Jag ska väl säga att jag aldrig har firat Valborg riktigt i hela mitt liv. Jag har lite vänner som pluggar här, så jag kommer faktiskt hänga på dem en hel dag och se hur man firar Valborg här. För det är ju ett litet snack om att Valborg i Uppsala ska vara en jäkla grej. Är det överhypat? Förväntningarna och förhoppningarna, att de är jävligt höga. Och folket, de är här. Och folk är redan fulla. Och klockan, den är inte mycket. Så välkomna hit. Glöm inte att subscriba, likea. Så kör vi. Hej. Oj, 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 oj. Let's go. Tack så fan. Vicker du, Vicker. Där. Tack så fan. Jag vet inte ha det, jag vet inte ha det. Jo, nej, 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 jag har med mig egna. Nej, ta det, okej, okej, tack. All right, nu är vi på väg hem till en legendar som jag känner här, som ni kanske också känner till, som pluggar här i Uppsala. Och det är någon sån typ av frukost, champagne, grej, jag vet inte riktigt, men han ska bo här runt hörnet, så häng med. Oj, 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 vilka jävla Okej. Hur är läget? Det är bra, hur är det själv? Ja. Välkommen till Uppsala. Ja, men tack så fan, det är bra. Välkommen hem till mig, jag pluggar här. Kommer du vara lite liksom guide idag för oss? Ja, det är det som är tanken. Nu ska vi rakt in på en liten champagnefrukost hemma hos mig. Mina kompisar, jag bor inte här själv. Jag vet inte. Sen är det massa annat kul planerat. Jag vet inte om vi vill dra något sorts litet schema eller om vi bara tar det som det kommer. Jag tycker vi förklarar under videons gång. Nu ska vi hit, nu händer det här. Vi kliver in här och kollar vad som händer. Det gör vi. Let's go. Tjena. Kan man få en liten tour? Vi kanske inte behöver visa det. Nej, vi stänger här. Här är mitt sovrum. Det behöver vi inte visa. Nej, vi har hela det ditt? Ja, hela min. Oh, jävlar. Sen har vi två sovrum till där borta och ett badrum. De behöver vi inte visa. Men här är vi köket. Ja, ikrar då? Ja. Det är hotellfrull där. Det är ju fan hotellfrull. Ja, alltså. Ja. Vi kör den. Tjena, Samuel. Tjena. Hallå, hallå. Samuel. Tjena. Hej. Här är... Tjena. Ja, här bor jag. Jävlar vad trevligt ni har det. Ja, men det är en grym studentläge liksom. Ja. Det är ashärligt att bo med boysen. Ska någon av er plugga, bo med kompisar. Det är skitroligt. Men alltså så här tror jag inte de flesta bor som pluggar. Nej, ni har det jävligt bra här. Ja. Jag var i studentläge i Lund. Ja. Kingen, det var en helt annat. Klockan är typ 10.30. Vad gör vi nu? Nu ska vi börja kröka. Käka lite, grunda lite. Så vi kan gå på hårt sen. Då är det champagnegalopp. Och då bör man ha käkat lite innan. Fucking go. Lite äggmacka. Jag tog med mig den här från Tyskland. När jag köpte en jävla massa sprit för typ 2 år sedan. Jag vet inte vad det är, den är helt oöppnad. Till den som vill. 50%. Ja. 50%, skitbra vodka. Skitbra vodka. Ja. Fan, nice, tackar. Men, nej. Tack så mycket. Ha alltså vi åt ju 2 trippel precis, men jag gör det. Jag är alltid lite extra. Hur mår du som har kört typ 2 dagar i rad nu? Jag är på dag 5. Dag 5? Vad borde det? Vad heter alla dagar? Det är så jävla kul namn. Det är väl typ Valborg eller Skålborg, eller om det är tvärtom. Skålborg, Valborg. Sen är det ju Valborg, det är ju idag. Finalborg. Sen har vi Brutalborg. Katastrofalborg. Man kan egentligen bara hitta på lite. Sen är det Finalborg. Eller? Exakt. Man kan ju ja, man kan hitta på lite vad som helst. Ah shit. Jag kör idag bara. Hallå i stugan! Tjena! Tja! Glad Valborg på dig! Ja, bara lite sen! Vi har råkat trilla förbi här. Okej. Champagnefrukost. Ja, det är 2012. Synd för Adrian som inte får, han ska köra lite bil idag, så det är tråkigt för honom. Nej. Det är kaklet idag. Är det kaklet? Vi ska stagga här. Nej! Det här är ju som vi sa, det var så fan. Är det shot eller? Jag testar den, så det funkar. Ja, men det är bra. Det är bra nu. Fan. Jag har inte druckit ordentligt på säkert 7-8 veckor nu. Jag med. Alltså, när var senast jag med, förlåt, 17 mars, men jag drack inte mycket alltså. Okej, men vad, är det här gott eller? Har du inte druckit bra sen? Jag har inte ätit det där. Nej. Nej, jag har inte druckit det. Det här är... Det här var bra. Några vodka shots nere nu, fan jag börjar känna, det börjar bubbla i magen, det börjar bli varmt. Stay classy, det är det här som gäller. Har man så här mycket folk hela tiden?
Då får man gå ner på sådana här saker. Det är helt rätt, vi kan inte hålla på med glas och grejer. Jag tycker så här. Eftersom både jag och Samuel är inne på Def här och vi ska ta en cheat day nu, så tycker jag att man ska dricka någonting bra. Det gillar vi. Åh jävlar, fint med bubblan här. Då häller vi upp Dompa i pappersmuggar. Det här har tagit mycket. Ja, det kan tänka mig. Oj, oj, oj. Skålar vi in Volvo då, grabbar. Skål. Skål, skål, skål. Okej, ja men då är vi klara med den här frukosten då. Då har man liksom både alkohol och kalorierna i systemet. Och du kör Bliss. Jag kör Bliss. Samuel och Adria, jag tror inte de vet vad de har gett sig in på det vi ska jag på. Tror ni överdriver lite. Alltså det är ju liksom... Okej, vad händer nu? Vad är tanken här? Sen ska vi glida upp till Ekoparken, säga hej till ett folk. Och sen ska vi till Stocken. Och det kommer bli mega kul. Ja, vet du vad, vi hänger på bara. Nu kör vi. Nu har vi nästan kommit fram till Ekoparken och det är för Ekonomikum ligger här och det är där jag pluggar. Och runt hela Ekonomikum, den marken äger Uppsala universitet. För annars, man, det här är olagligt. Vi får inte dricka här. Nej men jag har oöppnat. Oöppnat, ja det är bra. Eftersom att Uppsala universitet äger Ekoparken så får man dricka i Ekoparken. För att det är privat mark. Och Uppsala universitet är så snälla så att de är så här, ja men vadå, det är en skitbra idé. Nu tar vi fram klockan, den är 12.27. Vi har 45 minuter här inne. Okej, okay, alright. Sen måste vi försöka ta oss ut därifrån. Ska vi, är det en timer på det? Ja men nästa är på den nivån, för ja, det här jag kommer bli det. Svårt. Där, då kommer det ringa ett larm här då. Då vet vi att det är dags att kuta. Vi rullar in. Och i Viber att det är som en festival här som typ ingen riktigt har stött upp. Eller det kanske är någon som har stött upp lite. Bara annars är det liksom free for all festival. Ja, det är lite så. Perfekt uttryck. Loppan liksom. Ja. Det här blir bra. Alla här är ju klädda lite såhär skönt, casual, snygga. Jag ser ut som en jävla civilpolis med det här på mig liksom. Bra val. Tja. Jag vill mixa sangria, vill du smaka? Vad sa du? Vill du smaka på sangria? Ja, men jag kan smaka på någonting här. Tjena, Sampa. Det är bra, det är bra, det är bra. Det är bra, det är bra. Vad är det här? Eller är det? Vi ser om den är bra. Den var riktigt bra, du drack upp hela. Oj! Ja. Jag sitter där. Kommer vi käk? Om vi drar nu. Lite mat? Nej, jag har ätit som fan alltså. Det är dumt alltså. Ska vi kliva in mer in i smeten? Jag ska in i gruppen. Vi bara ta en bil. Nu går vi in, vad kul. Nu går vi in. Var sitter du? Flagga 6. Det här är också kul. Det är så stort här. Nej, flagga 5. Så att de har flaggor som de har satt upp. Parken. För att man ska kunna hitta varandra här inne. Samuel, han är så populär i den här parken. Så det är svårt för honom att vara skådespelare här framför kameran samtidigt. Vi ser där. Som är populär bland tjejer, killar, gubbar, gummor, damer, herrar. Glad Valborg. Okej, jag vill att ni ger 3 visdomsord. Något ni vill att någon skulle berätta för er när ni var 18. När vi var 18, då skulle jag rekommendera varannan vatten som de delar ut här. Och sen skulle jag även rekommendera att man drick mer sprit, för då blir man inte lika bakfull. Sampe B2! Jag var tvungen att skrika lite. Ja men det är bra. Hur mår vi? Jag mår underbart. Bra. Det är lite alkisvarning på den här, men... Jag är med här. Springer runt och... Nej. Ja men kom igen. Samuel, vänta med oss nu. Samuel! Nej. Okej, okay, ge mig lite. Du får det kan. Det är bra, tack så mycket. Tack. Ska jag köra den hög? Det var ju hur mycket vi kan då så. Armstig! Den är bra. 25 års gräns här. Vem är bilen eller? Var är vi? Det är Valborg jag ställer! Valborg hjälpar dig! Men jävlar, kör dig! Sampe för Katti! Sampe snälla, du är för sexy! Folk är väldigt glada. Man märker att folk har druckit alkohol, men det är kul. What the fuck, det är Krilo! Vad gör han här? Bra. Hur mår vi? Och hej på dig! Hur varm är du, Kåre? Det är ganska lökigt, men det är ganska svart. Klädd! Men jag tycker inte det är jättevarmt. Det är ju skitsnygg, men det är ju jättevarmt. Där ringer larmet. Alpsig, vad är det dags för? Nu är det äntligen dags för Stockholms stations champagnegalopp. Nu jävlar kör vi! Nu kör vi! All right, vi rör oss från parken, men alltså fy... Fan vad det här var mycket större än vad jag trodde att det var. Det är helt galet, men det, alltså, det som är kul med
Valborg Uppsala jämfört med andra städer är att alla är här. Alltså det är barn, föräldrar, gamla, alltså alla går ut på Valborg och har kul. Och jag ser mycket forsburkar då här i parken. Jättekul att se. Hej. Ja, hörni, ja. Nu är det walking picture. Ska man... Det är sån här grejer man får implementera med Samuel. Man har ju lärt sig lite hur det går till. Vad är det vi ser här? En krossad Tompa Collins. Det är jättevackert att se att folk dricker. Den hade man ju kunnat panta. Hur som helst. Nu ska vi plasta in våra telefoner. Eller? Ja. Vi gör det nu alltså. Ja. Det känns så överdrivet att göra det här. Men vi kanske kommer fatta snart vad det är som händer. För nu ska vi in på stocken. Man köper någon bubbelflaska för 100 kronor styck. Och folk bara så sprutar i typ 2-3 timmar. Ja. Något sånt där. Jag har ju lite krig mot nästan ett 20-tal personer där inne på den här institutionen. Man är kittad för att gå ut i krig. Men vad är krig? Man sprayar på varandra bara eller? Ja. Nu ska vi då bygga en liten, ett securat, så här kommer vi göra. Tjena. Tja. Här är vi Sofie. Hej, hej. King på stocken. Nej, det är kaos. Det är kaos. Det är kaos. Det är king. Vi kommer switcha till här nu. Nu kommer det bli blött. Okej, vänta lite nu. BRB. Vi måste fixa luren här. Är det så? Ja. Jag har bjudit in den till min korrefest idag. Okej. Vad fan? De har ju höjt priset. 125 kronor. Vad fan? Vad i helvete? Vad fan? Fucking biljetter! Hur många bubbelbiljetter ska jag köpa? 4. Okej. Alpsiga 10. Jag har 24. Kan du inte mer pengar på YouTube än 4 biljetter? Nej, jag har inte råd med mer än 4. Är det bild eller video? Så då. Är det bild eller video? Det är video. Jag är så jävla redo. Nu kör vi. Nej, är den till mig, sa han? Ja, det är till dig också. Nej, tack så mycket. Så det gick jävligt fort att få dem här. Så...
vad vi är med om här inne just nu är helt jävla galen. Folk köper en jävla bubbel. Jag har också gjort det. Jag köpte 10 flaskor för att bryta ner varandra. Det är så en jävla märklig grej. Det där satt fint. King Kong. Folk är jävligt glada. Alla har varit trevliga. Alltså alla har varit trevliga. Stämningen är ju 10 av 10. Men vi måste gå och byta om. Det här går inte. Det här går inte. Hej! Ärlighet i 10. Ärlighet i 10. 5, 6 kanske? Ändå solid. Ja. Är det där till YouTube? Helvete. Ja. Jag sitter i klistret. Måste byta om. Det går inte. Stäng av. Stäng av. Nu har vi precis lämnat... Ja. Du höll på att gå in i någon där. Ursäkta mig. Ja, hej, hej, hej. Nu har vi varit där inne och kastat och dricka på varandra. Fy fan. Min tröja är så blöt så att den är så jävla kall. Jag höll på att frysa ihjäl där inne. Alltså grejt, du ska inte, den här färgen är inte på byxorna. Tusen fan att det är fint väder. Solen skiner så man kan gå så här. Så det är bra. Nu är vi tillbaka. Alpsig är borta. Jag vet inte, han har, ja, jag har ingen aning. Han är någonstans. Och vi är fulla. Och nu går vi. Hej. Oh, jag trodde han var längre faktiskt. Ja, men, du, ja, men lägg av, lägg av. Du är fett sexy, jag ska inte ljuga. Nej, men jag hör vad du säger liksom. Vad kommer den här videon heta? Valborg i Uppsala säkert. Vet du vad, vi får se. Vi får se. Jag måste säga, du kanske inte hör ofta, men du är fan stor. Han är stor, jag ska inte ljuga. Bicep. King. Men den han var grym. Han var nice. Det är bra, det är bra. Men det är bra. Nej, den har blivit sämre. Alltså, Adrian, ja. Kolla! Nej, men sluta! Man blir avis. Vi ska på, men alltså, vänta. Man blir avis. Alltså, jag har så jävla skavsår. Alltså, ni förstår inte. Samuel? Vad gör du? Det som händer nu, det är att nu är det ombyte. King, vi ses snart. Men jag följer med dig. Ja, du får... Bara lite. Det är bra bix, eller hur? Det är det. Ser man dem tillräckligt? Mm. Nej, nu. 1, 2, 3, 4. Där, ja. Åh, fy fan. Det är bra bix. Det är bra bix. Det är lite sys i badrummet här. Det är det. Nu får du gå ut härifrån. Nu ska jag duscha. Kan inte jag duscha först? Nej. What the fuck? Du ska inte in och köra, filma det då. Nej, jag fick ju inte det. Det är Patreon, Patreon-visningen. Skål någonting. Skål. Hyllan går! Sjung! Hoppa i lallalej! Vad ska jag göra? Jag ska försöka winga en old fashion. Jag kan inte ens receptet helt. Gör något så äcklig det bara går. Är det här en del av studentlivet? Att göra någon så full så att de inte vill vara fulla längre. Absolut. Skynda, han kommer. Samma, kan du stanna där borta? Vi kommer. Vi har en överraskning strax. Vänta. Det var väldigt mycket mer än jag trodde. Det är väldigt mycket whisky den här. Det borde ligga några rosa där i. Jag tror att det är ungefär 12-15 centiliter whisky här. Tyst, Samuel. Det här kan vara den fullaste drinken som har gjorts någonsin. Fy fan. Den är inte jättegod. Det måste nästan kokas där ju. Ja, men om man sätter i sig den så är det ganska imponerande. Det är inte gott. Ska jag dricka den? Samuel! Ja, det är till mig. Det är en Uppsala Old Fashion. Utan öl. Nej, det finns inte på världskartan. Det finns inte. Det här är en del av vår student i Uppsala 2014 eller 24. Alltså så här. Jag kan hjälpa till Samuel, men det är inte gott. Alltså nej, jag tror inte folk fattar vad det smakar. Åh, om inte du tar den så tar jag den sen. Nej, det här är farligt. Ta den. Precis, kaxig du är. Nej, han dricker inte. Nej. Kolla hans minu. Det är helt okej. Vem fan blandar den då? Du har mycket bättre grejer. Jag tror inte det. Nej, då.
Ja, det var inte ens hela. Det gick inte att käka. Alltså, ta lite ägg då. Det är från frullen i morse. Stäng av kameran. Det smakar fan. Varför går du runt i kallingar här? Man kan tro att du bor här. Nej, men det smakar fan. Jo, vi måste fixa den liksom. Jag har ingen aning hur den här funkar. Men den är på nu, tror jag. Men jag heter Madde. Hej, Madde. Filmare. Men du är kamerakvinnan nu. Men jag antar att du är liksom så här, the main character här. Är jag main character? Ja, men håll dig, klä på dig, du kan inte gå upp kallningen. Här kameramannen kommer i surduschen. Grejen är så här, kameramannen har blivit lite för full. Ja, jag fattar. Men alltså, kameramannen på inte, alltså han måste ju vara nykter, tänker jag. Ja, nej, men grejen är så här. Det här är liksom ett pro-trick. Oftast så filmar man lite bättre, alltså lite bättre, om man är lite berusad. Alltså det är bara du som fuck upp här. Jag som fuck upp Adrian. Vad hette Groggen? Oh, han har valt själv. Han har valt själv på grund av kallningar i 40 minuter. Jag vet. Jag är helt förstås. Så du vill säga till honom? Jag har gjort det. Adrian, vill du låna brallor eller? Jag har byxor. Du har byxor, jag vet. Så får du fan i byxor. Ja, men så får du. För det här hamnar på YouTube. Fuck me. Jävlar, kör igen. Kolla, nej, det var ju bra. Halla allesammans. Jag sitter och käkar lite Subway-macka. Madde har tagit över kameran för att Adrian är ute ur matchen just nu. Återhämtar mig lite för kvällens händelser. Jag ska kolla med Adrian hemma. Ja, gå och kolla med Adrian. Alpsteg ville att jag skulle kolla hur det är med Adrian. Ja, men det här är då Adrian. Hej. Nej, jag har ingenting med det att göra. Vi ska till parken och filma nu. Vi ska intervjua lite folk. Jag vet inte vad som händer med den här videon. Men det är, ja. Ja. Du löser det. Det är det. Vi ses snart. Hej. Ja. Vad gör du? By God. Teo vill prata med dig. Nej, Adrian, han får fan sparken som kameraman. Kolla på det här. Alltså det här är Teo. Det här är fucking parkbänk alltid. Teo, vad sa du? Åh, jag ska ta det. Borde han få betalt för det här? Nej. Borde han få betalt? Han borde betala. Jag är så full, Teo. Du har väntat i en halv timme. Ja, tack. Jag mår så bra, okej? Teo, ta semester, okej? Okay? Adrian, du måste vara nu alltså. Helt ärligt. I am the one. Hallå, folk drar från parken. Ja, du ska följa med och filma det. Ja. Ja. Åh nej, det blev svart! Vi ska bada nakna i Sergels torg och leva livet utan sorg. Hallå, du är helt blöd. Jag mår bra! Tjena Adrian. Hon tar mitt jobb. Adrian Florén. Där kommer inte vara med. Va? Fuck you, Samuel. Okej, okay. Ta med det här. Jag och Samuel. What the fuck? Nu är det så här, det är sista kvällen. Klockan är typ så där 18.02. Det här var bra. Vi ser oss i parken och gör lite kaos. Vad gör vi idag? Alltså micken är här liksom. Man bara nice. Vad gör vi? Adrian, micken är här. Alltså... All right, gott folk. Just nu är vi på väg till parken igen. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ekonomiparken kanske. Klockan är strax över 17. Tidigare när jag var där, då var klockan typ 12. Så då var folk lite för nyktra. Häng med. Jag har varit i Uppsala många gånger. Och det är så här, absolut. Det är en pluggstad. Många som bor här. Men det är något extremt idag. Ja, det är helt sinnessjukt. Och det är så många som kommer fram. Och folk är glada. Och folk... Ja, men det är kul. Ja! Prenumerera! Subscribe! Yeah. Säg hej då och lägg på. Hallå, jag står här med Sampe V2. Hör du det? Jag kan inte prata just nu. Subscribe. Prenumerera, subscribe. Ja, men vad fan, vad kul. Nej, men jag är lite... Okej. Tilda. Johanna, vad är det bästa med Sampe V2? Att han är jättesnygg. Jag håller med. Nu har Adrian, a.k.a. mannen som filmar den här videon idag. Han har tagit av sig tröjan och shotgunnat någon typ av alkoholdryck precis. Och han lovar att bara dricka vatten. Hallå, jag såg vad du gjorde precis. Ja. Så du är du som är boven? Ja, tyvärr är jag ju det. Men vad är det som händer här? Boys, vad händer här? Fan, jobbar ni här eller? Ja, moppepengar. Moppepengar? Jajamän. Okej, vänta. Vad tjänar ni på att göra här? Alltså, vi har typ 4 säckar hemma. Okej, så ni tjänar pengar på pantburkar? Ja.
Fan vad grymt alltså. Ja. Ni gör ju en nytta och ni tjänar pengar på det. Så ni samlar upp till en moppe eller? Ja. Vad vill ni köpa för moppe? Det är crossmoppet tror jag. Är ni nära målet? Ja, ja faktiskt. Nej men lägg av. Nej men lägg. Kul, kul. Hur mycket har ni fått in idag tror ni? Alltså mellan 500 till 1000 spänn tror jag. Det är för fan grymt. Ja, vi har en del säckar hemma så. Ja. Boys, jag tycker ni gör ett jävla bra jobb. Jag ger er den här. Kör hårt för fan. Ha det bra. Tja tja. Vi är just nu i parken. Som ni ser så är det fortfarande otroligt mycket folk här. Klockan är så mycket som... Åh jävlar, klockan är 18.42. Det tog lång tid att gå hit. Men nu ska vi kolla vad folket gör här. Folk har suttit här sedan 07 i morse. Alltså vi är uppe i liksom 12 timmar nu. Så jag ska fråga lite folk varför de sitter så länge. Vad är... Men vad är grejen liksom? Ja, verkligen. Alltså det ser ut som en krigszon här alltså. Hur länge har du suttit i parken? Sen 10. Sen 10? Alltså det är typ 9 timmar. Ja. Då har vi en man som ligger och sover. Han tar en powernap. Ska vi väcka honom? Hallå? Ligger du och sover? Va? Jag gör fan. God morgon. Vad gör du? Sussar! Vilar du inför ikväll? Återhämtar sig alltså, det är viktigt. Hur länge har du suttit där? Fan, det är väl sen 11 i alla fall. Ja men okej, men det är ändå acceptabelt. Men vad gör vi sen då? Nation! Du, vi ses nog där. Fan vad grym. Så vidare, så vidare. Hej! Man ska jobba högt APK. Alkohol per krona. Ah, okej, okay. Det är så ni... Så det gäller, man bryr sig inte om smaken. Är du student? Är du student? Ja men jag är student. Ja, är det studenter som tänker AKL? Eller vad sa du, vad heter det? APK! APK, förlåt. Alkohol per krona. Alkohol per krona. Fan, han kör ju fuck the system. Jag måste iväg, jag ska sjunga. Sjung, in och sjung! Ja, hej. Ja, one, two, one, two. I swear to do what I like to do. Be a far from reality. Cause I can't stand society. I live for hardstyle, baby. Let's go! Nej, det var så nära. Samman du suger! Ja, ja, jag vet, jag vet, jag är dålig. Hej, kan man bli, hur blir man ostad? Jag vill bli ostad. Osta mig! Ja, det var ost det där. Ja, jag ser en burgare, jag ser en burgare. Åh jävlar, vänta, vad är det där? Den ser helt sjuk ut. Ja, den där har jag beställt. Oj, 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 oj. Nu har vi en hamburgare här. Det här ser ju helt magiskt ut. Vad tror vi om den här? Det ser ju otroligt häftigt ut. Det är ju då friterad kyckling här. Så det är inte det här köttet vi brukar äta vanligtvis. Nu ska vi testa vad den här går för då. Hur smakar den, Samuel? Är det kyckling? Ja, men det är det. Fan, det här var jävligt bra. Det är enda kycklingburgare jag kan jämföra med, det är typ Max. Det är där jag käkar kycklingburgare ibland. Ja. Ja, men jag smakar lite pommes här då. Hur var den då? Mycket bra. Det såg god ut. Mm. Ja, den var schysst. 8 av 10. Kan jag ta en pommes? Nej, det går av. Jag har inte min pommes. Snål du är, du är så jävla snål! Ja, det är jag. Alltså, typical. Mm. Typical Swedish. Ja, det är jag. Vad heter den? Okay. Victoria. Victoria, vad är det bäst? Jag kan få den här. Nej, din brända pommes. I think not. Subscribe, comment, like. And with 500k we pop the dompa. Yes, you and know, you know. It's in the kylskåp in the office, in the new office. Okej, okej, okay, snyggt, ah, snyggt, snyggt, snyggt. Den rosa. Sen är det korridorsfester ikväll. Jag har hört det. Ja. Ja, vart är de någonstans? Nej, det är det vi får se. Det blir överallt hela tiden, överallt. Ja. Vi drar till den bästa, först, alltså mest ikoniska. Kul. Men nu är vi här. Okej, okay. Sampe 1-10. Nej men lägg av. 25. Nej men nu tar jag den. Nu går vi. Tack så mycket. Vad är namnet? Hanni heter jag. Hanni. Tack så jättemycket. Tack som fan. Ha en jävligt bra kväll. Detsamma, detsamma. Hej då. Du går på gym ser jag. Jag går på gym. Och vet du hur jag ser det? Jag ser att det här är inte en medium. Nej, det här är en, vad är det? En large eller extra large. Ja, exakt. Och då vet man. Har man L uppåt, då går man på gym. Går tankarna, känslorna, vad är auran, alltså atmosfären här? Ja, auran är bra, men Sampe, jag har en fråga till dig. Ja. För du är en ung, framgångsrik, handsome man, eller hur? Eller, säger jag. Vänta, du ger mig en massa komplimanger och säger att jag, ja, du vill att jag ska säga ja. Jag leder till en fråga. Ja, okej. Okay. Ja, men kanske. Ja. Vänta, nu står någon och vill ge någon mat här. till mig. Ja.
Oj! Vi gör lite älg och jordkebab här med våran gammelfarmors hemmagjorda dressing. Ja. Och vi hörde att du gillade mycket mat. Ja, jag åt precis en hamburgare, men jag kan ta det här. Fan, vad snällt. Hålla vattnet på dig. Nej, men jag kan ha den sådär. Det är lugnt. Ja, okej. Okay. Satan du. Ja, så det är grillat på bönor. Jag kan ta lite papper också där. Får jag också en, eller? Nej. Min kära vän Fredrik Rinaldo sa, är ni based i Västerås? Nej. Nej, vi är based i Falköping. Okej, men han sa i alla fall att det här är bra. Det är dock bra. Bra sås. Det var jävligt bra. Eller hur? Oj, oj, oj. Nej, nej. Smaka såsen, den är så fucking god. Bara såsen? Ja, bara såsen. Den är så jävla bra. Men... Eller hur? Det här var ju riktigt bra. Det här är King. Och det säger jag inte bara för att du står här. Nej. Men milt mat. Milt mat. Det här var svingott. Du jag käkade... käkade det, jag behövde betala dock. Men, ja, ja. Men det, alla det har ju sina fördelar i livet. Det var gott ändå, eller? Ja. Ja. Tjena! Vad är det som händer här uppe? Vill ni ha en snus? Ja. Sampe vet gå! Du får skicka ner dosar igen. Vi byter! 1, 2, 3. Jag har vattenpistol. Nej, det är bra tack. Det är bra tack. Nej! Gör ni? Nej, men vad fan! Han tog min dosa! Öppna dörren då! Vi går upp här nu. Sampe! Hur kommer jag in här då? Snälla, ta en bild med dig! Ja, ja. Be dig! Ja, ja, ja. Du är en sån jävla ikon! Någon av er har ju kastat en bärs på mig. Är det så? Är du? Nej. Det var jag. Det var du? Ja, jag står för det. Jag kastar bra. Hallå! Han kastar en bärs på mig. Varför då? Varför då? För att du är så jävla trött alltså. När du och Joppe ska spela golf. Det är det tröstaste jag sett alltså i hela mitt liv. Det är tröttaste han har sett. Så det var därför jag fick en bärs på mig? Ja. Ja. Det är tröttaste jag sett. Vi står bredvid en hater här just nu. Jag har sagt vad jag tycker. Det är tröttaste jag sett. Jag vill inte höra mer. Nej. Det är tröttaste jag sett alltså. Det är när Sam och Joppe spelar golf. Det är tröttaste jag sett i hela mitt liv. Det är trött som fan. Det är trött. Vad hade jag kunnat gjort bättre? Läs på lite innan. Det är ja. Han är nog inte seriös. Han tror att han är bäst på golf i världen. Så ta inte åt det. Är golfproffs eller vadå? Nej, det är han inte. Var vi hamnat? Jag är omringad av haters alltså. Tja, vi står med Sampe. Min fråga är så här. Vem är snyggaste TikTok-tjejen? Oj. Det var en riktigt klurig fråga. Inte på mig. Var är du? Oj, alltså. Nej. Det är amerikansk. Ja, det är okej. Okay. Är det lugnt? Det är okej. Okay. Sticker vi från det jävla stället alltså. Det här var... Nej. Alltså, jag kan inte sätta liksom tempen riktigt på vad fan det var som hände där uppe. Det var en jävla hater där uppe. Och sen var det ju några sköna jävlar. Sen var det några riktigt fulla jävlar. Stämningen var bara jävligt oklar där. Vibecheck 2 av 10. Knegar ni? Vi knegar, vi jobbar bara. Vad jobbar ni med? Jag kan bara inte kolla på tjejer, men jag jobbar på Lias Lekland i Uppsala. Ja, okej, okej. Ja, ja, yes. Ja, det kan man ju göra också. Hörde du vad han sa? Alltså det lät ju så jävla sus. Vi är Uppsala, det är sus. All right, vi sitter i en Uber på väg till en majbrasa. Klockan är 21.56, den drar igång om 4 minuter. Folk har skrivit mig på Snap att dra till majbrasan. Det är förverkerier och det är en stor brasa. Jag känner bara okej, vi drar lite och kollar, ingen aning. Folk som bor där hemma hos Alpsig där, i deras boende. Folk krökar och de syr någon typ av hemmakaka, men vissa ligger och sover. Så det är väl så det ser ut just nu. Alltså jag har pratat med så mycket folk idag. Shoutout till alla er som kommer fram och snackar och är så jävla trevliga. Fan vad ni är goa. Men fan vad det också tar på krafterna. Det är helt sjukt alltså. I samband med att man har sovit lite och liksom man druckit alkohol. Och... Men samtidigt, det är fruktansvärt kul. Bra väder, bra stämning. Det är fan vad kul var det då. Vart är majbrasan? Där borta. Är den igång eller? När kör de på verkerier? Där är de vart våra. Jag älskar alla! Hej! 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 Det hade varit nice med en trippel cheese. Oj vad gott det hade varit där. Sampe vet vad! Hej! Yes, som ni ser så är brasan jättestor. Den är jättestor. Som vi ser här så har vi då majbrasan här. Och en fråga till dig här, Kingen. Ja. Varför har vi en brasa här? Varför firar vi det här? Våren är här.
kexorna. Bra! Och vad mer? Skrämma bort häxorna. Kungen fyller år och vi skrämmer bort häxorna. Exakt. Hur mycket fyller vår konung idag? Jag vet fan inte. Ja, någon vet ju. Ursäkta? Vad fyller konungen idag? Jag tänker gissa 75 kanske? 78. 78 är rätt svar. Ja! Du har vunnit 100 000 kronor. Yes! Yes! Gratulerar. Känner ju värmen hur du bara glad är. Ja, det gör jävligt ont i ansiktet ska jag säga. Ja, men det är bra. Warriors of the world! Warriors of the world! Yeah! Aj så fan sa man! Kommer det här upp på YouTube? Ja! Är du säker? Ja! Kommer jag vara med? Ja! Yay! Vad är det här? Gål! Hej, vilka YouTube är? Vad heter du på YouTube? Sampe V2! Här har vi ett praktexempel på någon som blir lite för berusad under Valborg. Vad är hon? Vad är hon? Hallå Adrian! Vi måste... Nu stänger vi ner den här verksamheten här. Kyrke! Nu drar vi. Stäng av den och stäng av den här. Okay. Jag stänger av den! Okej, det var helt jävla kalabalik kaos där borta. Fy fan vad folk, det var ungdomar som krakar. Jag vet inte ens om de får krakar. Hur som helst, bra brasan då. De var rätt stor och rejäl. Jag tror inte man körde sånt nowadays, men det gjorde man tydligen. Vi ska tillbaka till huset där... Det är någon typ av hemmakaka. Jag tror Alpsig ligger och sover. Kanske vaknar. Jag kanske har vaknat när vi kommer hem. Vi har kommit tillbaka till boendet. Vi har varit en stund nu. Vi har mellanlandat lite där nu. Jag såg att du tog en powernap och du har vaknat upp. Ja, tog en liten powernap. En snabbis. Nu är vi på väg till Norrlands nation. För grejen är så här. Jag har fått massa invite till så här korvfester heter det. Ja. Jag tror de sa korvfest. Men det är korridorsfester då. Men jag tar bort lite och det känns lite för gamble. Att dra till dem. Vad händer om det är keft liksom? Så nu ska vi till en nation. Där typ Fred och några andra. Vi får se om vi kommer in. Snälla fyndersälj. Vad jag pressar med mig med kameran. Då gör jag det. Ta mig. Jag kan swisha under bordet. Det är alltså ingen behöver veta det. Nu är vi inne här. Vi är inne på... Vart är vi någonstans? Vi är på Norrlands nation. Han pluggar här som ni har sett och hört. Här är... Det ska vara det är stort och bra här inne. Det är bra, det är bra. Det är 2-3 dansgolv. Det är utomhus, uppe... Och där borta. Jag hörde att det här är Europas största så här, nationsklubb. Kan vara, kan vara. Ja, ja vi kolla. Vi stämmer här också. Ja, tjena, tjena. Tack för senast får vi väl säga. Hur många burgare har du sålt idag? 1000 plus, det är... Cool. Respekt. Den har smashat många burgare i handen idag. Smash handen alltså. PPP. PPP. Fan, jag visste inte att du studerade. Jag kör så här kvantum. Kvantumfysik. Kvantfysik? Ja. Nycklar Benjamin, vi har beställt in 6 GT precis. Man måste ju ha en liten kickstart, klockan är ju typ 1 liksom. Och jag är fortfarande nykter. Ska vi DJa? Spelare 1, spelare 2, jag är lite nervös, lite, men det är lugnt, det är lugnt. Kört där inne då och testat det. Det var ett jävla röj där inne. Men nu går det rykten om ett ställe som heter Rosa Panten som ligger 8 minuter härifrån. Det ska vara lite schysst käk där. Då snackar inte jag om Amirs kebab. Det här ska du, vara någon... Kan inte du komma på besök på deras kontor och laga lite kebab? Det har varit nice. Du, jag lovar, jag känner grabbarna på schysst käk. Du kan få hur mycket kebab du vill. Alltså du, jag vill jättegärna träffa Amir. Amir, får jag laga kebab med dig? Men det ska vi inte göra nu. Nu ska vi till Rosa fucking Panten. Hej. Hej. Nu är vi då framme här vid Rosa Panten här. Då har vi då hamburgare, kebab, falafel, sallad, lips och tobak. Fan vad trevligt. Vi går in. Det här är the place to be efter klubben. Det kan jag lova er. Det är två av dem. Chefskiss.
Nästa. Där har vi det. Rosa panten. Tack så mycket. Tack, tack. De är lite käk då. Fredde de lämnar oss. Så nu har vi två kebabtallrikar och två kebabrullar. Vi vet ju inte, Alpsig och de som stack hem. De kanske är sugna på lite käk. Så jag tycker att vi sticker dit och kikar om gänget är sugna på någonting. Fan, nu är man sliten alltså. Så vi avslutar hela det här kalaset som sagt. Med en rulle. 17 000 steg säger hälsoappen. Så det är jävla vad grisigt. Där ja, för fan. Nu snackar vi. All right, vi hugger in den här. Mm. Det här var en slafsig fyllekebab kan jag säga. Och med det sagt så säger jag tack och hej för att ni har kollat. Tack till Uppsala, tack som fan till alla som kom fram. Jävligt kul dag, grisig dag. Ja, får vi se, kanske vi gör om den nästa år. Så blir det Lund, jag vet inte. Godnatt.